Alltså allihopa, nu är det dags här för GoFest 2023. Och vi har första timmen här, Herocross, som har chans att bli shiny. Och den jag verkligen ska satsa på nu. Första checken, icke shiny. Brorsan, här har du fått shiny Herocross? Nej, jag fick shiny Baneri nu. Nice. Ja, det är min tidsport. Och vi har Brolyt här. Vilken form är det? Är det Hisuian? Hisuian. Alltså det här kommer hända så mycket dag ett. Sen är det dag två också. Så det är bara hänga med på den här färden. Alla shinies, alla nya Pokémon, allting alltså. Så in och lämna den här liken, det ska betyda så mycket. Kan ni prenumerera? Tryck på klockan, där har ni där. För på Instagram är det Johans Pokémon Go som vanligt. Alltså det här också kommer bli så himla bra. Måste försöka fånga den här också, det är så mycket nu. Nu kör vi! Unknown incense. Oh, det var en kant. Vi får se vilka som kommer hit, alltså det ska bli riktigt nice. Jag har med mig, priser jag med mig. Pokémon-kort som man bara kommer ge bort utan att man behöver liksom tävla. Jag vill verkligen fira det här. Oh! Lycki, lycki i det blinda. Det är ju nice. Något mer intressant just nu. Oh! Och ni kan få se bara här under tiden här med professorn, kan ni få se en bild på första habitaten här. Alltså första miljön, första timmen. Och då är Heracrossen som sagt det jag vill ha. Och den här miljön då kommer komma tillbaka sen igen. Så jag har två chanser på mig att få shiny Heracross. Okej. Okay. Special här. Vi har redan klarat två stycken. Det är 6 stycken uppdrag vi måste klara. Så vi kan claima redan här. Vi ska fånga 2 Pokémon till. Och sen på today har vi... Kanske jag har fångat 8 stycken Pokémon som leder från 34. Sen har vi Go Battle League. Här. Och här har vi alla Collection Challenge som vi ska greja. Nej, det kommer upp ännu. Det kanske kommer upp flera sen. Men vi har i alla fall 5 timmar på oss ungefär nu att klara det. Och det är en ny Pikachu som ni ser här. Och vi har skönare, vi har lite Articuno Raid, vi har Primal Groudon Kyogre, det är riktigt nice. Oh, vi har Growlithe, den här är ju fin, den här är fin. Där, ja! Åh, oh, vad fin den är. Den är riktigt fin. Den ser ut typ att vara shiny på något sätt, eller hur? 2279. Ivet vill jag inte visa, Ivet var inget speciellt. Until unknown. Ingen shiny. Jag tror Christian har fått shiny Lickitung. Corbink här. Helt ny Pokémon här. Vi har bredvid Shine, eller vi har Shadow Articuno här som vi antagligen ska köra. Ja, men jag tycker vi går in och kör den. Nu är vi ändå ett skönt gäng här, gamla så här klassiska Pokémon-vänner. Det är riktigt kul. Men kan vi få den här? Ny Pokédexen. Nu är det typ 30 sekunder kvar. Första nya Pokédexen. Går den här i Volvo eller? Nej, det går inte i Volvo. Okej. Okay. In. Yes. 3, 2, 1, go! Nej. 17-28. First catch. Ska vi se. 17-28. 15-15-11. Så den här kan bli eventuellt upphaurad. Men jag kommer gå vidare lite nu. För jag måste fånga Heracross. Men jag kommer gå lite långsamt här. Men vi kommer komma i kapp. Jag måste fånga... Hitta Heracross. Där. Heracross. I pakt. Nej, ingen shiny. Sen har vi en Goomy Raid. Och den kan bli shiny. Här har vi Goomy nu. Som vi går in på, tänker jag. Och vi har ju Pikachu här också som vi måste. Med lilla, vad är tiaran? Eller hur ska man uttrycka sig? Vi kör snabbkast på den. Sen hoppar vi in och tar Goomy nu. 3, 2, 1, shiny Goomy! Till! Kolla, jag sa ju det! Extra tur, då fick han shiny Goomy, alltså. Stort. Grattis alltså. Och om den här Goomin är bra, men nej, jag kommer nog vilja maxa och evolva en shiny Goomy. Hoppas jag kan få en shiny Goomy. Första delen är nu klarad. Tjena professor. Nu bara kör vi på. Kom igen nu. Yes, uppdrag 2. Vi bara grejer det. Heracross. Jag tror vi måste fånga en milk tank för att klara collection challenge också. Så vi hoppar ut här och vi tar den här milk tanken. 3, 2, 1. Shiny Snorlax med hatt. Jo! Jag kan inte slå. 18-24. Första bollen. Och den är nog 3 stjärn i 14-13-15. Det är ändå riktigt, riktigt bra. Och vi har en Wurmple. Ni kan få se snabbt här. Vi har en Wurmple här.
på Collection Challenge. Så en Pokémon kvar. Kolla här på Måns, alltså han har den här shiny best buddy. Alltså med hatten, bra IV också, grattis. Heracross här igen, men icke shiny. Yes, sista nu för att klara Collection Challenge. Tvåan är klarad, vi får två inkubator och vi har två sköna Pokémon. Nu ska vi se. Ormguru. Andra blir en Joltik shiny, yes! Wow, nice. Ja, är den här ny för GoFest eller? Ja. Yes, shiny Joltik. Ivet är trestjärnigt i alla fall. Det var, jag vet inte om jag var den första som fick en då helt ny shiny då som släpps nu på GoFest. Så frågan är om vi ska, ja, vi evolvar upp den på direkten nu. Den är lite gulaktig. Så svart. Gulaktig svart. Nice. Och den här gillar jag att använda i Great League. Så det här är riktigt roligt. Frågan om vi bara ska se om vi kan, hur mycket det kostar att lägga upp den. Vi lägger upp den i högst upp i Great League där. För det är 1500 som gäller. Så den är 1494. Perfekt. Jag hoppar ut. Heracross. Heracross. Sjua. Claim här nu. Del 2 så helt klara där. Tjena professorn igen. Och vad är det som gäller nu då? Tre sköna uppdrag. Vi ska kläcka ägg. Okej, vi drar igång ägg på direkten. Shiny Wishmer. Alltså, vad är det som händer alltså? Det är bra grejer som händer. Eevee. Noll shiny. Vi väntar med evolveren. Unknown. Spåna, dispåna. Var är du shiny? Nej. Alexander, alltså får få shiny Heracross. Jag är, grattis, jag är inte alls avundsjuk. Vad är det som händer? Alltså Alexander gav mig turen och jag fick precis efter nu. Ja, shiny Heracross. Det här är helt sjukt. Alltså jag är, okej, vi fick ingen bra träff nu. Men vi körde Silver Pineapple Ultra Ball. Yes. Jag är så sugen på att power upp den här nu på direkten så mycket jag kan. Det här är helt sjukt. Den är så fin shiny, för den är så annorlunda. Två shiny bara. Men vi får avvakta lite is i magen så vi kan få en till shiny nu. Vi har 18 minuter kvar. Pikachu nu, kan jag få back to back shiny? Det hade varit helt sjukt. Alltså, alla ni får spamma i kommentaren om ni har fått shiny Heracross. Nya timmen är här, så har vi nya shiny chanser. Vi har Joltik i det vilda här, ska vi se om vi kan få. Nej, men Psyduck. Ni kan få se en bild här på dem som nu är, Pokémon som spånar den här timmen. Kom igen nu. Groudonen vill en del köra, så vi får se. Pivenard check nu på Incense, den har chans att bli shiny nu. Så det är nice, tyvärr inte den här gången. Äntligen kan jag evolva till den här, alltså som jag har längtat. Pivenard till Bisharp, eller? Ny i Pokédexen. Den är precis över Great League, så det är synd. Men det här var skönt IV, så jag ville bara köra upp den. Det var min högsta. Så många shiny. Vad var det? Nej, jag tror den är Heracross, men det är Gibble. Gibble finns, den kan bli shiny. Binnacle kan också bli shiny. Sandshrew! Del 3 här passar vi på nu att claima Shallows icke shiny. Nummer 2 blir... precis! Ni har evolvat till också, så nu kan jag inte evolva shiny. Vadå, fick Mikael? Vad fick du Mikael? Mikael fick någon shiny här. Nu är det mycket som händer. Vilken shiny? Fick du shiny? Ja. Vilken shiny? Den, jag tror inte jag har den, vi ser. Jag måste bara trycka IV. 1110, den är jättehög. Inte bra IV. Men vi måste samla candy nu. Nice, båda vi fick. Nice. Back to back Helioptil. Synd. Den här har jag nog heller inte evolvat förut. Vi måste se till att få en shiny. Timber kan bli shiny, okej? Okay? Det var en icke. Det är referee som Mikael fick. Gibbel, vi har så många shiny, men jag kan ta en till. Och här nu har vi Gumi. Nu är det dags för mig att få den shiny. Arvid har fått en shiny, grattis! Ja, det kan vi göra. 3, 2, 1, shiny Gumi! Nej.
nu. Ja! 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 Oh my god! Så vänta, jag får shiny gubbe. Det är helt otroligt. Ja, jag vill också shiny! Jag fick också shiny! Ja, oh, nice! Har du fått 7 stycken shiny? Nej! Jag vill inte! Jag vill inte! Jag vill inte ha 5! Oh! Hitta en shiny kimper! Ja, det är ändå bra IV. Jag tror du har nog bättre IV än mig. Oh, 2 shiny, 11, 10, 10. Den här kanske man kan byta lucky med någon, alltså. Det här är ju helt... Jag är så sugen på att evolva den här. Vi får... avvakta lite, alltså, men det här är, ja, jag är redo för att gå, så jag är redo för att gå. Jag fick en shiny Gloomy! Shiny Gloomy! Oh! Shiny Alolan Diglett är det ju. Det är riktigt fint, alltså. Kör great. Och vi kör en dåligt kast. Christian fick precis den här också shiny, så fick typ samtidigt enstjärnigt. Back to back. Back to back. Holly! Yeah! Vad hände? Nice. Jag fick back to back. Helioptial, som jag säger. Helioptile, ja, det är nog mer korrekt. Jag brukar säga helioptial. Men helioptile. Helioptile. Nice. Ja, man, jag tror man fick se nästan lite där. Nej, jag fick det inte. Ta det lugnt. Ultra. Ultra och Silver Pineapp. Great. Kom igen nu. Oj. Alltså, om bra IV så kör vi upp den här nu. Kom igen nu. Nej, jag tror vi valver den här ändå. Jag tror vi valver den här oavsett. Ja, vi gör det. 15-15-3. Vi valver upp den på direkten. Shiny. Första gången jag fick den här shiny. Och så blir det ny... i Pokédexen. Åh, oh, vad fin. Och jag vet inte knappt hur den ser ut som vanligt, som jag inte har den, som det är ny i Pokédexen. Det där är helt underbart. Shiny ny i Pokédexen. Den ser riktigt rolig ut. Oh, lite skön elattack där också. Okej, okay, back to back to back. Okej, okay, side attacken snabbt. Det här är så roligt. Andra ringen, min ring nu och få shiny. 3, 2, 1, go! Shiny! Oh! Hey! 3, 2, 1, go! Nej. Kan du få nu då? Nej. Kolla vad Ingmar har fått. 100% en card bink. Åh, Carnivine är här! Go. Nej, Snorlax med hatten är här. Carnivine är här. Och en guru shiny. Det är de tre vi vill ha shiny under den här timmen. Det är alltså en ny timme. Vi bara tar nu. Great. I vet. Enstjärnigt. Carnivine, kom igen och dyk upp. Cypher shiny. Carnivine. Yes. Kolla vad fin den är. Vi kör. Nej, vi kör en golden. Alltså, den går inte att evolva. Vi kör en great. På sidan. Ny i Pokédexen, alltså. Carnivine kan inte bli shiny, men det är lugnt. Jorunguru och Snorlaxen vi vill ha shiny. 15 attack i alla fall, 2 shiny, det är nice. En till! Double Carnivine. 1458 tror jag. Kör en silver på den. Det här är ju... det här är prima. 3, 2, 1, shiny! Gummi! Nej! De måste få! Nej! 2 stycken nu! Orunguru! No. Det här är för alla, den är inte pinsen så alla kan få upp den. Måns får köra Orunguru! Incens, nu är det dags! Snorlax! 3 shiny! Måns får shiny Anonas! Men han måste fånga den också! Och jag har sagt, om man får shiny Anon, då får man bli min... man får bli min vän då om man får shiny Anon, så vi får se om han vill det. Christian drar shiny Snorlax, så grattis! Go! Shiny Gradle! Jo! Yes! Ja! Shiny! Så, grattis! Axel, jag fick också shiny Anon! Och jag drar en shiny Spinrak här, så det är nice! Kör till Great Ball! Kom igen! Jag frågade Axel, han ville bli min vän, så vi blir då såklart vänner. I vet helt OK, back to back. Orunguru.
3, 2, 1. Groudon. Shiny, you. Nej. Go. Nej. Alltså jag vill verkligen få nu shiny Snorlax. Det finns en där borta om vi hoppas den är kvar. Alltså jag och Christian får samma shiny kotten. Alltså. Oh, den är lite svår. Den ligger på ett bär. Så det här är... Christian har fått sin. Nice. Nu blir det ju samma IV där. Alltså. Det är bra. Oh, det är bra IV. Det är bra IV. Kolla. Tre stjärnor ser ni. Riktigt fin. Ska vi dra upp den här eller inte? Shiny. Nej, alltså jag kör Lucky typ hela tiden nu under GoFest. Inte Shiny, nu tar vi Raiden. Kom igen, Johan. Nej. Hej. In på Snorlaxen och nu har du bytt timme här också. Nya timmen här, jag bara hoppar ut för att snabbt Shiny checka. Det är Snorlaxen vi ska köra. Jag kommer hoppa in igen, jag ska bara snabbt Shiny checka alla nya spåns. Lite content här nu. Kom igen, ut. Shallows, jag har tid på mig va? Hur lång tid är det kvar? Någon som vet? Nej, ingen som vet. Sista. Wobat. Okej, nu går in på Snorlax igen. 3, 2, 1, go! Johan! Nej! Den gammal. 1780. Yes. Pechu Risu! Har vi här. Vi kör en silver, varför inte? Vi firar med det. Då drar vi en pokéball också. Går vi in i mörkret här nu, där det ekar. Pechu Risu! Det är ett skönt gäng här, underbart. Ny i Pokédexen. Helt underbart, yes. 388. Nollstjärnigt, okej. Okay. Nu har Shallows Incense, den kan bli... Nej, det är Shallows, Unknown Incense. Det är två stycken ändå som har fått Unknown Incense, så alltså grattis till dem. Äggisar här nu, 8 stycken tror jag. Och vi har en Goomy precis som jag verkligen vill ha. Då shiny, en till shiny. Så jag har redan en shiny, men jag vill ha en till. Kom igen nu. Och det betyder också att vi har klarat uppdraget också. Så nu kan vi äntligen komma vidare, för du har kläckat 2 ägg. Ja, nice, det är folk som fångar vilda Metagross här. Se om vi kan få någon shiny här. I ägging och Rockruff. Och Shiny. Roddar fram shiny Goomy. Och det är Pachirisu, det är Goomy som i alla fall jag verkligen vill ha helst. Och de har jag redan på den här timmen, ni ser på bilden här. Så det är riktigt nice. Äggen kläcks på allt eftersom. Är vi klara där? Yes, det är vi. Ska vi se, där har vi min Goomy. En till här. Nej, Pachirisu försvann precis som i serien. Och Mariani, eller vad den heter. Den kan i alla fall bli shiny. Del 3 nu. Låt oss claima den, start encounter. Okej, okay, det här med en Carl. Nummer 4 här. Okej, okay, fånga Pokémon och en lite Stardust. Jag vill ha 3 Pokémon. Men det känns ju väldigt enkelt. Och få shiny nu känns lite svårare. Pika. Och varje Pikachu från varje timme har olika färger på sin lilla tiara. Så det är... Och få alla de shiny, skriv i kommentaren om ni har fått alla shiny GoFest Pikachu. Jag kan inte vänta längre, vi tar nu och evolver upp den här gummen eftersom vi ändå ska evolva 3 Pokémon nu. Det här kommer, nice. Kolla här, Och så ny Pokédexen på det. Och nu tar vi den hela vägen upp. Där ja, alltså, Goodra, lite en Goodra va? Ja. Vad fin. Ny Pokédexen, Goodra, shiny. Det är så himla fint. Dragon Breath och Power Whip. Why not? Då ska vi evolva en Pokémon till. Ta en shiny Wobbet under tiden. Goomy Incense. Ut. Tänk om den här blir shiny bara för det. Nummer 4 nu. Claim. Vilken Pokémon får vi här? Vi börjar närma oss. En speciell Pokémon. Nice. Det är som bara hantera. Det kommer bli en ny Pokémon. En speciell Pokémon i slutet. Claim nu. Uppdrag 4 klarat. Soft Encounter. Det är en speciell Pokémon med diamanter. Diamonds. Åh, är det nu redan? Ja! Nice, vad roligt! Jag älskar att man inte vet. Kolla, den smyger där. Åh, vad roligt. Prima. Nu ska vi se här hur den kommer fram. Okej, det gör massa diamanter här, ser ut. Massa kristaller. Diamonds. Jag kommer till Silverlight. Och ta dem, eller vad gör de? Vad gör de som händer? De är lite hungriga, det händer. Oj, vilken lång animation här alltså. Nu dyker det upp. Nu ser den mig, okej? Tiny gummi. Jag antar den här klassiska, man måste kasta 3 bollar. Så får man den på tredje. Klassiker.
Det är en classic. En skak. Kör, kör. Två skak. Tre skak. Där har vi den, bra. Nu har vi något, har vi något i ögat också. Ny i pokédexen. Fint. Underbart, underbart. Diencia. 1137. Två stjärnig. Hur hög kan den här bli? Den kan också ju megavolvas. Nice. Okej, 3000 är väl 50. 2653. Okej, mega. All right. Nu ska vi se här. Ja, här får vi 300 mega energy. Också man kan fånga carbines ska... med dem. Oj, Stardust och power up Pokémon här, okej. Okay. Shiny. Horsey. Svåraste back-to-backen, unknown. Tror jag inte. Kom igen. Kom igen nu. Mer shinies till Johan. Barboach. Ja! Yes! Barboach. Nu vänder det. Nu är vi tillbaka igen. Den är lite guldig. Jag tror det är min första också, Barboach. IV. Ja, 15 attack i alla fall. Det är ändå fint. Nu då, back to back. Hoppa fett. Nej! Adam här fick också en shiny annons. Det är tre stycken nu som har fått bli min vän. Så där har vi det. Grattis till dig. Hej. Arvid fixar Primal Groudon och den är shiny också. Och ny i Pokédexen, grattis. Power up var det, så vi kör en Aligo här, det är Rock Type. Tänk om du har Rock färg, det hade varit perfekt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 power ups. Så vi drar upp den där fina shiny Aligo. Och nu är det Fairy Type. Sation här, vi kör den jag fick av Christian förut. Jag har en som är lite bättre men Lucky ändå nice. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 har vi där, kan vi göra det då? Ja, det kan vi. Bra, då har vi klarrat uppdraget, då hoppar vi ur. Har vi de två upphavade, vi hoppar ur, yes. Och så claimen vi har, det är rare candy hela slanten här. Och så har vi, det är frågan om vi ska mega evolva den här nu på direkten eller inte. Alltså vad tycker ni? Man skulle haft en sån här live, ja, live här nu. Det är det, så kan det ni rösta, live röstning, exakt. Ja, om inte jag kommer Christian göra det, men vi får se. Let's go. Och nu är det bara claima vidare här. Så det här är ju riktigt nice. Nu är alla uppdrag klarade där och så en claim då för att få det bekräftat alltså. 3, 2, 1! Bra då till dem där de har kört under tiden! Det är en sig här, alltså vi drar bara upp den. Är du beredd Christian? 3, 2, 1, go! Yes, okej, yes! Och jag vet inte om ni ser på Christians men ni ser i alla fall på min. Åh, den blir alltså riktigt fin alltså. Och nu är mega Pokédex till mig och Christian. Det är prima. I 1816. Riktigt fin. Hoppar vi bara ur och ser om vi tar något. Vi kör. Ah, Bag och Nicke med Beldum. Är det någon som fått Beldum Shiny? Inte jag där. Kom igen nu. Och så Carnivine. Ut. Kom igen. Nej. 3, 2, 1. Shiny Snorlax med hot till. Någon måste jubla. Nej. Shiny Audino, där ligger jag och Christian lika. Men nu precis fick Christian en till shiny. Så nu leder han. Han har 13, jag har 12. Vi var lika i typ 5 sekunder. Back to back. Men no, tyvärr inte cave hoppade snabbt. No, nu fångas. Så jag ligger jag och Christian lika på shiny. Men jag måste få den här också. Nu är det 13. Back to back. Nu fick Christian shiny skittis och nu leder han. Nu tar Christian ledningen. Så nu har han ännu mer ledningen. Så nu har han 15 och jag har 13. Christian alltså har 16 stycken shinies. Och jag fick min där nummer 14 Wurmple. Så vi tar det med en ultra. Så nu ligger vi fortfarande på samma ställning. Så alltså han ligger 2 före. Givet av, snabbt ut. 0 stjärnigt, okej. Okay. Så himla mycket, back to back, nej. 15-14, det finns chans. Malte kommer på fjärde plats. Måns kommer på tredje plats. Christian kommer tvåa. Alexander kommer etta. Nu ska de få priser, men alltså fyran kan få bättre priser. Det är det som är det roliga. Ettan får välja först, varsågod. Tvåan, trean och fyran. En för oss, är det avslutet med en för oss? Ja. Tredje platsen. Får vi någonting? Lucario? Christian då? Alla plats i knipa. Det är vi går till vägen.
Och en hollowslacking on Moltres. Alexander är första platsen, men är det det bästa paketet? Det är liksom lite upp till var och en. Christian drog två hollow faktiskt. Det ser Alexander drar. Ja, det är klart. Grattis. Och med det här allihopa så avslutar vi dagens avsnitt. Christian här vann Shiny-tävlingen. Christian mot Johan. Grattis till Christian. Ni får skriva det i kommentaren. Alla fina människor som är här i bakgrunden. Alla som har gått hemma. Så det var så kul att få spela Pokémon Go Fest 2023 dag 1 med er. Hoppas att det var så roligt så att en like är värt för det avsnittet. Det uppskattas alltid av mig. Gå in och prenumerera typ på klockan. Den har ni där. Följ mig på Instagram. Det är Johans Pokémon Go. Och tack till, alltså tack till er som vanligt för ni som kollade hela avsnittet, det betyder så mycket. Och nu allihopa, hej då! Hej då på er! Hej då! 3, 2, 1 Shiny Rayquaza! Shiny Rayquaza!